Larsson. Och Larsson lite pressad. Hittar ändå in mot Erik Granat. Granat, Eklund. Och Suljovic mot Stefan Silva. Och bra spelat Eklund. Och vilken räddning på returen är det mål. Och Alvbåge är förtvivlad över att målet godkänns, men Eklund trycker dit reduceringen till 2-1. Efter den där fina bollen från Suljovic ut mot Stefan Silva. Och Johan Eklund gör sitt tredje mål den här säsongen. Han hade ju ett mål underkänt för en stund sedan. Ja, det är ju en kalasräddning i första läget. Och frågan är om bollen tar på handen här på Eklund när bollen går i mål. Ja, ser det ut som att han stöter in bollen med handen, men målet är godkänt. Trots protesterna från Alvbåge.